Hej! Varsågod. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket för inbjudan för att vara med på detta seminarium. Det är en stor ära för mig. Och idag ska jag prata om påverkan av covid-19-utbrottet på EU-rätten. Och under de senaste månaderna har vi alla bevittnat hur ett lokalt utbrott av covid-19 har faktiskt omvandlats till ett globalt folkhälsonödläge vars enorm omfattning inte hade lämnat någon sektor av vårt liv opåverkat och som har krävt att ett stort antal åtgärder vidtogs runt om världen. Och EU blev inget undantag, så de aktiverade olika verktyg för att lindra de skadliga effekterna av pandemin. Så sedan mars 2020 har 200 nya rättsakter antagits på EU-nivå bara för att hantera den exceptionella nödsituation. Och deras effektivitet återstår dock att utvärderas med tiden, jag visst. Därför att just nu ligger fokus på kortsiktiga mål, nämligen att utrota de chockerna som följer av pandemin. Men de vidtagna åtgärderna har också betydelsefulla långsiktiga konsekvenser på det europeiska projektet och dess framtida inriktning. Och den nuvarande nödsituationen representerar ett unikt och ovanligt undantagstillstånd i jämförelse med de vanligen förekommande undantagstillstånd som avser faran för nationell säkerhet eller naturkatastrofer. Men covid-19-pandemin är en av de allvarligaste utmaningar som EU har någonsin ställts inför. Och det handlar inte bara om hälso- och sjukvårdssystem inom EU. Därför att pandemin har också tydliggjort de inneboende spänningar i det europeiska projektet som har varit problematiska långt före uppkomsten av covid-19. Och det är sådana utmaningar som väntar på sin lösning även efter pandemins slut. Och det handlar bland annat om sådana frågor som kompetensfördelningen mellan EU och medlemsstaterna, en ifrågasatt förståelse av unionens gemensamma värden, ett behov att skydda mänskliga rättigheter, att klargöra solidaritetsbegrepp och dess begränsningar och att förtydliga EUs rättsliga ramverk genom EU-domstolens rättspraxis. Så, och för det första, har covid-19-pandemin accentuerat de kompetensbegränsningar som finns inom EU-konstitutionella ramverk. Även om EU-fördragen innehåller möjligheter för gemensamma åtgärder till följd av naturkatastrofer, katastrofer som orsakas av människor, eller osedvanliga händelser utanför medlemsstaternas kontroll, är unionens handlingsutrymme inom folkhälsoområdet ganska begränsat. EU får bara komplettera den nationella politiken som i sin tur drivs av medlemsstaterna. Och på grund av detta vidtog medlemsstater olika åtgärder skräddarsydda för sina sjuk- och vårdsystem, och demonstrerat ett individualistiskt tillvågagångssätt som faktiskt saknar en helhet. Och EU-aktörer kunde bara underlätta den nationella hanteringen av krisen genom att införa soft law-verktyg som kunde stimulera skapandet av en gemensam sammanhängande strategi för hela unionen. Men nuvarande pandemin har faktiskt illustrerat att folkhälsokrisers räckvidd inte är begränsat bara till en medlemsstat eller några medlemsstater, men det uppfattar hela unionen. Och medlemsstaterna måste således föra en ordentlig diskussion på EU-nivå om en potentiell inkorporering av möjligheterna att implementera nödåtgärder under globala folkhälsokriser i framtiden. För det andra skapar nödsituationer generellt en risk för samhällets demokratiska värden, såsom rättsstatsprincipen och mänskliga rättigheter. Och spektrumet av medlemsstaternas tillämpning av olika restriktiva mekanismer, som vi vet,
varierar från en ganska mjuk inställning till restriktioner som vi har i Sverige till oberoende av undantagstillståndsregimer i några andra länder, till exempel i Italien, i Tjeckien och Slovakien. Och detta skapade en mosaikapplikation av olika restriktioner som har lett till begränsningar av rättigheter i medlemsstaterna. Och vissa medlemsstater åberopade till och med undantagsklausulen i Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna. Och även om begränsningarna förväntas att upphävas när pandemin är slut, kan vissa sådana limitationer ha oåterkalleliga konsekvenser för rättsstatsprincipen och skyddet av mänskliga rättigheter. För medlemsstater som hade redan haft problem med förverkligandet av rättsliga ideal har pandemin skapat nya möjligheter för att ytterligare undergräva rättsstatsprincipen. Till exempel tillät undantagstillståndsregimen i Ungern regeringen att styra landet med hjälp av dekret utan deltagande av parlamentet. Och även om undantagstillståndet som ursprungligen var obegränsat i tid upphävdes att fungera i juni 2020 har icke-statliga organisationer beskrivit det som en bara optisk illusion. Samtidigt, precis innan presidentvalet i Polen, lade den polska regeringen fram ett kontroversiellt förslag till förändringar i valkoden som skulle innebära att röstningen skulle kunna bara ske via post. Och medan senaten, den andra kammaren i Polens nationalförsamling, hade tagit sin ställning till propositionen utfärdade Polens regeringschef instruktionerna för posten för att göra allt möjligt för att förbereda röstningen per post. Och det är ett beslut som bara för en månad sedan, den 15 september 2020, förklarades olagligt av en förvaltningsdomstol i Warszawa. På grund av oppositionens hårda motstånd sköts presidentvalet upp till den 28 juni 2020, där omröstning skedde både via post och på plats. Men detta undergrävde av rättsstatsprincipen blev ett brännande diskussionsämne under Europaparlamentets plenarsessioner i april 2020, där användningen av det så kallade kärnvapensalternativet, det vill säga artikel 7 FEU, var mot Ungern och Polen igen var på agendan. Och effektiviteten hos denna artikel är dock tveksam med tanke på de tidigare försöken att använda och initiera denna process mot de ovannämnda medlemsstaterna. Så den aktuella utvecklingen både i Polen och Ungern faktiskt understryker att kommissionen måste vidta åtgärder för att tillförsäkra rättsstatsprincipen i unionen. Och ett av de första stegen i denna riktning kan vara kommissionens rapport om rättsstatsprincipen 2020 som sammanfattar läget både i EU och för varje medlemsstat och faktiskt innehåller några åtgärder som kan vidtas i framtiden. Och när det gäller de mänskliga rättigheterna kan rätten till skydd av personuppgifter vara en av de mest utmanade rättigheter. Bara därför att vi kan verkligen se den ökade användningen av digitaliserade verktyg av både privata aktörer och offentliga aktörer på grund av pandemin. Och den ständiga avvägningen mellan åtgärders påstådd effektivitet, till exempel användningen av digitala verktyg för smittspårningen och personlig integritet är fortfarande en olöst fråga. Och denna problematik har redan betonats i soft law-verktyg som EU-aktörer har antagit. Men coronapandemin har visat att sådana principer som anonymisering, dataminimisering, inbyggt dataskydd, öppenhet och ansvarsskyldighet måste utvecklas och integreras i digitala verktyg med mer noggrannhet. En utveckling som på lång sikt skulle stärka dataskyddet inom EU.
Och covid-19-pandemin har också visat hur nödsituationer transformeras och skapar oro i andra områden. Världsekonomin har reagerat på covid-19-krisen genom att gå i en djup ekonomisk lågkonjunktur. Och EU försökte att hålla unionens ekonomi flytande och gav de berörda parterna så mycket flexibilitet som möjligt. Så här finns några exempel på EU-diversifierade åtgärder. Så till exempel har kommissionen aktiverat undantagsklausulen i stabilitets- och tillväxtpakten med den europeiska centralbanken har föreslagit stödsprogram föranlett av pandemin. Räckvidden av europeiska solidaritetsfonden blev också utbrett för att inkludera hälsonödslägen. Och det finns också andra instrument som EU har antagit, till exempel europeiska instrument för tillfälligt stöd för att minska risken för arbetslöshet i en krissituation, investeringsinitiativet mot effekter av coronaviruset och investeringsinitiativet mot effekter av coronaviruset plus. Och eurogruppen har i sin tur kommit överens om hur europeiska stabilitetsmekanismen i form av pandemic crisis support ska användas. Men den återspeglade den ambivalenta uppfattningen av solidaritetsbegreppet mellan medlemsstaterna. Antagandet av pandemic crisis support demonstrerade att medlemsstaterna är villiga att hjälpa varandra i nödsituationer, men med beaktande av redan existerande problem i medlemsstaterna. Pandemic crisis support återspeglade ett skifte från konditionalitet till öronmärkning, där medel beviljas bara för de förutsedda ändamålen, som i fallet av pandemic crisis support är att stödja inrikesfinansiering av direkt och indirekt vård, bot och förebyggande kostnader på grund av covid-19. Så detta program förutsätter att den sökandes ekonomi har varit stabil innan hälsonödsläget, och det ekonomiska stödet ska endast tillhandahållas för det område vars kritiska tillstånd inte kunde förutsätts och har skapats bara av pandemin. Och på detta sätt har EU introducerat en sån lösning som skulle för en stund skjuta fram en diskussion om den ambivalenta uppfattningen av solidariteten och dess gränser mellan medlemsstater som hade motstående synpunkter angående beviljande av ett ekonomiskt stöd. Och tiden kommer utvisa om de introducerade verktygen har varit gynnsamma. Men det är säkert att deras kapacitet tillsammans med utformningen av solidaritetsbegreppet och dess limitationer måste diskuteras i framtiden. Med 17 medlemsstater har han sökt om deltagandet i SURE-instrument till exempel, har dock ingen vänt sig till pandemic crisis support, som betyder att 240 miljarder euro är oanvända för nu. Och slutligen finns det inget tvivel att EU efter corona skulle behöva granska noggrant de åtgärder som vidtogs vid denna exceptionella nödsituation. Och under EU-krisen genomförde EU-domstolen en mindre ingående granskning av krishanteringsåtgärder. Men under den nuvarande situationen förväntas domstolen att faktiskt klargöra sin strategi och argumentation som skulle definiera den konstitutionella utvecklingen av EU-projektet. Och den tyska förvaltningens senaste beslut att inte följa EU-domstolens förhandsavgörande i Weissmålet har inte bara återspeglat den ansträngda dialogen mellan den nationella domstolen och EU-domstolen, men har också understrukit ett akut behov att utforma klara och precisa kriterier för EU-domstolens rättsprövning av EU-institutionernas rättsakter. Och även om den tyska förvaltningsdomstolen uttryckligen påstod i sitt beslut att dess slutsatser inte berörde ett nytt stödprogram som inleds av Europeiska centralbanken, är sannolikheten ganska hög att detta program kommer att granskas i framtiden.
Och i ett sådant fall kommer EU-domstolens ståndpunkt inte bara påverka tvisternas resultat, men det kommer att vara banbrytande för unionens dynamiska konstitutionella ramverk. Och trots att jag lyftade fram de utmanande aspekterna av covid-19-pandemin vill jag avsluta med ett mer positivt perspektiv på EU efter corona. Och EU har påträffat en verkligt oförutsägbar nödsituation, men ändå har lyckats att aktivera olika mekanismer och verktyg för att hantera situationen, även inom dess begränsade kompetensområde. Och trots att det finns svårigheter, som jag nämnde innan, till exempel kompetensfördelningen mellan EU och gemensamma världen, demonstrerar unionen en stor kapacitet och vilja att agera. Så jag betraktar pandemin som en katalysator för omvärderingen och förstärkandet av den europeiska integrationen som skulle göra Europa ännu starkare. Tack! Tack så mycket, Anna. Där ser jag det. Just det, vad bra. Har vi frågor till Anna i det här skedet? En sak jag tänkte på där, Anna, du var inne på det här med artikel 7 och det faktum att när återhämtningsfonden då diskuterades och Sverige hade väl ett av de länder som hade en väldigt stark åsikt kring det där, att det var ett gyllene tillfälle så att säga att använda artikel 7 då för att sätta press på länder som Ungern och Polen. Det lät på dig som att du var lite skeptisk till om det här skulle kunna fungera. Förstod jag dig rätt där? Ja, du har förstått mig rätt. Och det kanske det baseras också på de tidigare försöken för att faktiskt använda artikel 7. Och det gick inte så bra. Så därför var det också en anledning till att EU ville också införa en ny rättslig akt för att faktiskt förknyta hela EU-budgetering till att EU-medlemsstater skulle visst följa och respektera de gemensamma värden som är återspeglade i artikel 2 i EU. Men EU fortfarande också har inte varit antagen än. Så det skulle vara intressant att se hur man skulle hantera sådana frågor. Därför att även om man läser den nuvarande rapporten om rättsstatsprincipen kan man uttryckligen se vilka problem, vilken medlemsstat vilka problem. Och det skulle vara intressant att se hur man hanterar det i framtiden. Tack Anna, det här var jätteintressant. Jag undrar bara om de här 209 rättsakterna, det var otroligt många som har antagits till följd av pandemiutbrottet. Är de huvudsakligen tillfälliga till sin karaktär och löper de ut av sig själva efter ett visst tag eller är det så att de måste upphävas när man anser att faran är över? De flesta skulle jag se är såna kortsiktiga rättsakter som skulle upphävas när pandemin tar slut. Så det gäller till exempel såna state aid rättsakter och olika beslut för att faktiskt bevilja medel till speciella områden. Men det skulle vara också intressant att se om några av sådana rättsakter skulle faktiskt bli konstanta rättsakter som det faktiskt det brukar vara under nödsituationer. Så vi får se hur det utvecklas. Det kanske är något av det som EU-domstolen får tillfälle att pröva längre fram då? Ja, jag skulle tänka mig att det skulle vara mycket jobb för EU-domstolen för att granska några åtgärder jättenoggrant. Tack. Tack så mycket, Anna. Då tackar vi igen.